vatten också. Liksom två areas i rad så är det bara en bana per chapter. We've been flying around for hours. No clue as to where we are or which direction. Åh nej. We've already used up. Nej, de här jävla oss på en gång. Vad är? Patrik, våra kära tvillingar nu. Ja! Problemet är löst, vi behöver inte rösta alls. Oh, the drama. Ouch, that hurt. Ja, du ser glad ut. Oh ja. Jag ser inte att säga det. Nej, jag kan inte se det heller. Eller jag kan inte utskilja det i alla fall. Ja, du ser från din vy. Ja. Ja, det borde jag ju tänkt på att han borde ha gjort. Tänk hur det här spelet ska vara i first person. Fan vad kul jag skulle gilla. That would be fucked up. Det hade nog varit roligare. Ja, det tror jag också. Tror inte jag. Jag tycker att man borde kunna få det som man får välja mellan first och third. Ja, men jag tycker att det ska funka så jävla bra med graphic hooken. Nej, absolut inte. Men det man skulle kunna göra då om man liksom, om man skulle få välja mellan first och third, det är att om man är i first så drar en grappling hook och träffar någonting, då går man in i third tills man har landat och går in i first igen. Ja, det ska funka. Det är ett sätt att lösa problemet. Han tyckte inte om mig. Jävlar, hade vi en bitter sniper. Var det igen? Om jag matar typ 50 kulor i öppet. Det är inte bara en. En sniper, nej, jag har ju. Känner du båda en av de deras? Men. Snipers one-shotar nu, va? Ja, alltså de här bottarna som typ one-shotar med sniper, det är sjukt. Alltså one-shotar man dem innan de one-shotar dig? Mhm. Ja, det är en VS som gör det. Ja, det är bara en bot här, sniper eller? Ja, det är precis. Det är också att skjuta ner alla som spelar plats. Ja, nog vill jag göra det. Nej, men jag har det. Jag ser det, folk här. Alltså det är fan sjukt vad sniper gör skada. Aj jävlar, det vart jag skjuten i pannan. Där har vi en. Yay, 10 headshot streak. Nice. Fan, det är kul kul då. Det är ingen som tänker plocka den VS någonstans. Jag tänkte jag vill bara ta ut lite snipers. Aj, jävla hejt. Oh my god, du är en VS-sniper. VS-sniper? Du tycker en VS-sniper, det är gigantisk. Ja, det är den där. Jo, det är en sniper. Jag kan inte få dem att ta sig av min skål nu. Jävlar hur många förstärkningar det kommer. Jag har tömt. Ja, just det. Det är nu jag ska försöka hinna ta mig bort från den här tornet. Den är så fokus, kamera så och sånt som du har fått. Ouch. Det är rört. Någon som har lite fin thermal att dela med sig av? Ja, jag har. Vi kan få mig. Jag behöver inte se på dem där längre. Jag tänker att stämmer på tåget, för jag kan ställa den här. Var man? Där är du. Vänta, jag ska ladda. Här är det. Tack. Det var lite mer hjälp nästan här. Ja, men det blir kanon. Jag började bara så att jag hade grann tolv mig. Nej, vi började inte bara suka. Åh, jag vet inte, jag kan skjuta igenom. Wow! Nope, det kan jag.
De har skett på tåget. Jaha, de har skett bort tåget. Stopp, vad du med? Here we go! Yep. Han kommer, han kommer. Nej. Jag trodde han skulle ta huset. Allting frös. För mig med. Inte för mig. En sitter fast. Nej, det var han igång med. Kolla, kan inte skada mig här. Det ser jävla kul! Är de allihop här? Ni båda styr dem på mig. Ta bort dem! Alla de måste... Det är jävligt skrivet faktiskt. Vad är det där, Robin? Ja. Va? Har jag en dött redan? Nej. De ligger ner bara. Skjut. Nej, jag har inga på. De sköt ner mig. Åh nej, jag tänker inte stå i när. Jag har två här för. Nej, de skjuter. Nej, det gjorde de inte. Ja, du kan med dig suicide. What? De stod still. Åh, jag lyckas. Du är dum. Nej. Ah! Jävlar den andra. Hoppa. Yeah, I want to use it. Snälla, ställ dig på magen. Jag blir så glad om du ställer dig på magen. Det är lätt att veta det där. Any sound attracts their attention. No shit! Vad fan gör han mig med då? Vad dig? Genom hela jävla... Va? Kör. Alltså jag tycker inte om att vara så jävla öppet med de här. Nej, därför säljer jag mig. Det är inte himla bra heller att stå. Eller man ska försöka ställa sig på en högre mark. Vadå? Ja, så man... Borde kunna ramma varandra så där. Jo, jag tycker det. Så att man, vadå? Att de rammar varandra. Nej, men alltså, varför ska man stå på högre mark? Ja, men det kan man i alla fall klara om de skulle komma emot en. Det är lite bättre än att springa till bland husen. Sen kan han göra sådär också med husen. Jo, men då har jag bara större chans! Jobbigt springa efter dem också. Ja, jag tycker jag är helt sikt. Nej, nu då sura på mig igen. Ja, men kom då. Ja, men aj! Jävlar vad arga de är! Satan! Du, en, båda är typ väldigt röda av sig. Båda står och ser käck. Jävlar vad ful de är. Holy hell! Nu springer han. Aj, vad händer? Nej, de kommer skjuta nu. Nej, spring då! Åh, jag överlevde precis. So, show me that head. Can he show you the head? Yeah, you gave me some head. Oh, nej. Jag tänker gömma mig. Oh, no! Wonder if... Yeah, we'll get here. I... Kan han sluta att jag tog en alter på min? Nej. Nej, spring inte iväg från mig! Vi har varit överkörd. Av båda. Jag stod precis under den. Han är inte smutsig. Alltså jävlar, det är super helvete. Ja, precis. Om du kommer hit så skulle jag springa iväg efter mig. Alltså, de springer upp väldigt mycket nu tycker jag. En är död. Yeah. Ja, en är död. Ja. Här var nästan. Ja, det är lätt. Jag läser det med tiden. Ja, våra botter börjar dansa. Oh, holy hell! Ah, vad fan! Jag var inte där! Vem var det där? Vi tappade! Den hoppade dit. Ja, fan. Nej, nej, nej! You guys... Jag kommer! Förman! Var kan jag sätta mig? Oh! Skjuter dig röven, ni jävel! Det är lugnt.
Det kan inte göra samma vissa som jag gjorde förut, men jag måste stå under honom för jag måste hälla i på lådan så stampar han igen den här bull. Nej, vi klarar honom på första köket. Mm. Men inte så jävla många döda här. Nej, vi dog inte. Jag dog en gång. Jag dog ingen gång. Jo, gjorde jag visst det. Jag dog självmord. Ståndes på marken. Tog vi med stolpen? Ja. Nej, den ska vara så. Nej, vi tog med den. Jag behöver inte hjälp upp. Såg du att du behövde jävla låtsasfinne? Nej, bara för att du vill ha med handen bögen. Ja, jag är bög i svensk, men hur är det låtsasfinne?